Jaha, vad är det som händer nu då? Nej, men vi fixar ju ett anslag till en innervägg, vet du. Mhm. Och då här är det en liten hjälpande mall här, så att säga. Kolla här, så att säga. Så, här ska innervägen stå och luta sig in. Så var den perfekta. Oj. Sen fick vi besök också. Hej hej. Hej hej. Är det rakt? Nej. Nej. Det är lite svårt när man har varje hand. Ska du ha min hand? Nej. Okej, skit i det då. Han fick min hand ändå. Kan man så här så då? Skruva in mallen. Skruva in mallen här, så får man det. Bra, perfekt här. Du har fortfarande min hand här. Ja. Vad gör du, Elian? Du missade. Vägg på G då. Med ett dörrhål. Hej Maja. Det är hennes hörn där. Provmålat huset lite då. Så ser det ut i skuggan. Och så ser det ut i solen. Så får vi se om det blir den färgen eller inte. Åter till väggbygget. Tänkte jag. Vi har en vägg. Ja. Ska vi resa på den nu då? Mm. Ska bara tänka på vilket håll. Det är rätt håll nu då. Ja, det är rätt håll. Nu flyttar jag på den. Den flyttas tillbaka sen, tror jag. Du har ju ingen syllesling. Nej, jag skulle ju lägga ut den när jag hade dammsugit. Där har vi den. Här är ju för fan ingen betongborr, så nu åker vi akut köper det. Yay! Ja, men blir det den färgen eller blir det den färgen som är på lappen? Det är den stora frågan. Ska vi kolla hur det ser ut i ljuset också kanske? Jag gillar ju den ljusa gula och de gillar ju den där mörkare där. Så vi får la se då. Jo? Ja, ja, så. Ja. Jag tyckte du tog åt andra hållet. Ska du låna vår toa? En fråga, har ni 1800? Vad är det du funderar på, Bella? 1800 meter. Alla måtten där är ju utan gips och spån. Hallen är 1820. Hallen är ganska bred, ja. Börjar likna någonting. Man får ju dom. Mhm.
vägg där. En vägg här. Ett dörrhål. Ett dörrhål. Och en vägg som går så och så. Och den har vi ju här. Hej då, huset! Alltså,